En Brand Kennen och en Lissandra. No! Det kanske är värt. Fittan fick boosten, kommer att gå och ta den andra jävla här. Och gå elementalist. Bra! Bra! Yes! Rätt åt alla! Kolla så över honom och bara perfekt här va. Det var för att han hade ball vad han heter. Han åkte längs hela våran sida och tog alla boostare framför mig. Och det gjorde att han inte var där. Oh, vad fan. Fast det går ju bra för dig med, gör det ju. Du är ju bara dött en gång typ eller två. Alltså Ria, what the fuck är det? Kör, kör! Ja, nej! Oh! Jag lämnar. Det är en slav. Oh, det där var faktiskt snyggt, jävlar.